Vi är ju ett helt gäng då, det är ju Brooklyn Choppers då som håller på och leker, som sagt var. Tjena! Nu är jag tillbaka. Tjena! Ja, jag ska fixa hon. Ja. Oj. Ja, där ska bli en drag racing bil med V8 i. Men är det här en Fiat 600 eller en Ciat? Fiat 600, 68. Det är bara karossen, resten ligger i. Så det blir en V8 i den här då? Ja, det blir V8. Skeva 350 och 700 låda. Men det var det för det är nog hembyggt. Ja, den är customiserad bak där av någon anledning. Sen har vi den här som jag har kört med. Det är ju ett halvlyckat projekt med dubbla GS1000 motorer på som vi också har kört på isen då. Ja. Det är också sånt där som man kom på att det kanske inte var så bra, men vad står det på sadeln här? Ja, det är så att man sätter sig rätt. Okej. Okay. Balls ass. Och den där har faktiskt gått igenom isen också. Så den där har legat på sjöbotten. Och hur gick det då? Ja, det var bara fiska upp den och så spola ur den lite och starta upp den igen. Torka allting. Det var spännande. Ja, verkligen. Jag har inte satt med på den där kan jag säga. Ja, men jag har lång rygg. Och stor mage att vila på. Så att det, ja, men alltså om du sitter där och du ska nå styret som är där framme. Ja, det går ju bra som helst. Superstabilt. Skön strut här framme också. Ja, det är för att man ska klyva vinden för det ska gå så fort som möjligt. Och hur fort har du kört med den här, sa du? Ja, på isen 180, ja, runt 180. Jag kommer faktiskt inte ihåg riktigt. Det är inte mycket marginal om man lägger ner den här då. Nej, är den inte gjord för kurvor. Lång vändradio på. Det är ju rent livsfarligt ju. Ja. Double trouble. Vi hade ju, här har du en bild på den som han såg ut från början då. Då körde vi lite drag racing med den då. Mm. Då hade vi en extra motor som vi skulle ha som reservmotor och den där gick sönder. Men den gick aldrig sönder, så då kapade vi ramen och förlängde den och stoppade dit den till motorn. Jag skulle nog säga att det här är bland det konstigaste skapelse jag har sett. Ja, man har inte sett så mycket. Det är glad då, Rickard! Ja, vad kallar ni den här då? Ja, det skulle vi göra fire burnout. Det funkar jättebra. Men nästa gång vi skulle göra det på Fotoljonen, då blåste det i medvind. Så då fick jag andra klassens grannskal. Det var inte så bra. Det är lite hellre än bra kan man säga. Så att. Ja, note yourself. Alltså inte burnies med vind. Nej, precis. Och så har jag inte så mycket bensin. Så där är alltså brännskadorna? Ja, där. Så där blir det när man gör som man inte ska göra. Tyvärr. Ja, men det var en bra tanke i alla fall. Ja, tanken var bra. Vad gick fel då? Ja, det blåste ju bakifrån då. Så att alla eldslågorna kom över ryggen på mig. Det var ju inte det smartaste kanske då. Men det var ju, såg jättefränt ut. Det måste ha gjort ont det här, eller? Ja, det sved lite faktiskt. Det är tur man har brandgubbar med sig som går i shorts. Det finns ett tema på alla dina maskiner. Strut. Strut och billigt. Det får inte kosta någonting, jag har inga pengar helt enkelt. Men vad får du de här idéerna från? Ja, det är, vi får dem tillsammans. Det är ju Peter Forsberg och vi slår våra träskallar ihop och så gör vi någonting som ingen annan har gjort förhoppningsvis. Eller också har de gjort det förr och inte och slutat gjort det. Då vill vi ta reda på varför. Så det här är projektet som gäller nu? Ja, ska ge kraft emot den här nu. Den här ska upp över 200 km till, men tänkte vi. Gammal Yamaha ET340, chassi, ja. Dubbdäck bak. Jajamän. Ja, yes. Det är nog det dyraste på hela
grejen där. Det är det som är dyrt. Och sen bra fjädring från en 2340 fram då. Ja. Och så när man kör på isen då slipar man hela skidan. Den andra släpar med bara. Så att man slipper få att den ska jassa så mycket på isen. Så att den ska gå rakt. Jajamän. Men vad blir det för motor för den där då? Ja, det är ju lite hemligt än så länge. Ah, okay, då. Okay. Men det ja. Men vad ska ni köra någonstans om det är någon som vill se den här? Då är det ju Speed Weekend i Årsunda. Slutet på februari varje år. Mm. Värsta fartfesten. Hur roligt som helst. De kör med allt möjligt tok där. Mm. Men då får vi hålla utkik efter den här då. Rekommenderas. Från Brooklyn Choppers. Yes. Tusen tack för att du tog dig tid. Det var så uppskattas lite. Verkligen. Tack så mycket. Jaha, på återseende. Ja, nu ska jag äta kräfte. Ja, gör det. Hej. Hej. Vi ses i nästa avsnitt. Det är många som undrar vad jag har i flaskan, men jag har ingenting än. Men eter skulle man kunna ha, behöva lite mer lättstartad kanske.